6246 eller 6306 eller 6307. Värdet på en bil kan beskrivas med funktionen 140 000 multiplicerar 0,85 på y till x. Jag ska skriva direkt den i min räknare. Jag ska ta bort den. Så, vad blir det? 140 000 multiplicerar med 0,85 upphöjt till x. Ja. Så vi får vi se när vi kan använda den. Okej, vilket var bilens ursprungsvärde? Då är det den som vi pratar om, 140 000. Okej. Med hur många procent minskar värdet varje år? Så ser 0,85 där. Det vill säga, den var 100 från början. När det var 140 000, det var 100%. Men den minskar till 0,85. Eller 85%. Det betyder den minskar 15% varje år. Se. Ungefär hur mycket är bilen värd efter 2 år. Så om vi skriver upphöjt till 2 där nu då. Så ser vi att den har minskat till 101 150. Efter hur många år är värdet ungefär hälften av det ursprungliga. Prova dig fram eller använd en grafritande räknare och avläs grafen. Ja då. Det är bättre att använda grafritande som vi kan ta. Om ni har ingen grafritande min räknare, så se till att ni ändrar den här. Jag ska göra med grafritande senare, men se till att ni ändrar den här. Till exempel 5. Så ser ni att det är 60 000. Det måste vara inte det, därför att det måste vara 70 000. Ja, hälften av 140 är 70. Så det måste vara 4. 73. Så om ni vill göra det till med decimaler, 5 till exempel. Nej, det är inte det heller. Så 2. Ja, ungefär. 3. Så, det är mellan 4,2 och 4,3 år. Men om ni vill göra det med grafen, så tryck här. Graf. Så har vi där. Och skriver det 140 000. 140 000 multiplicerar med 0,85. Nej. 85. Upphöjt till x. Där är x. Sen ska jag draw. Så har vi gt där. Så ser ni där redan. Okej. Och gsolve om vi vill veta vad är x när y är 70 000. Så pilen f6. Och sen vi ska räkna x-kal f2. Då vet vi vad det är. Vad är y? Det är 70. Nej. 70 000. Så, exakt. Ser vi att 4,27 är 265. Att vara exakt. Så ungefär efter 5 år. 4 år, förlåt. Det finns också ett annat sätt du kan göra med den. Jag tar exit där. Om jag skriver här, 70 000 här. Och sen draw. Ser ni att det finns en rak linje nu? Och om jag vill titta på den, gsolve. Och sen tar jag intersection, gsolve igen. Eller fm igen. Ser ni att ni får också exakt samma. Så det är olika sätt att räkna.